Vi tar alla de här som vi kan. Nu kommer batteriet förmodligen att dö. Jag ska klämma ut allt batteri jag har här. Men dör det så kommer hissen till tusen och få alla de här filmarna. Så det här kommer bli jättebra. Jag kan ju filma med telefonen annars också, men det är väl dålig kvalitet i den. Wow, den här har filmat innan. Vad är den här som har speciell interiör? Men sen när jag ser lik de nya bajarna i sin interiör. Det var hur man mår det fast vi har bara för 4 år sedan var den här. Självlysande, det går inte att se på den nya kamerans optiska fenomen, men... Alltså, de här är totalt inte riktigt att de ska bli mörd där. Det är nog jättekonstigt skåp där. Och det är bara den här som handlar om och de ska bli mördare. Det är värre. Men nu åker vi den här syskonen på den här, så det är totalt jävligt. Och jag har en sån där natsas hemma. Man tror inte det här kommer gå ända upp i taket mitt i rummen här. Det är roligt. Jag har sån där natsas som några hitknappar i samlingen. Jag kommer dö, men så är det vitala det vi kan här nu för att... Ska vi se? Nej, 3. Tror jag nätten var det 3. Jag tror jag låg till 2, men det är faktiskt inte 2 här. Epikmorgon. Sidohängda, det är därför motorerna har så styrigt här. Det är egentligen... hål in i hacket som har hängt rummet, står emot dem på den väggen. Vi har ju sett hur det ser ut, vi har sett vad hängt rummet på det här. De filmar de också upp på den här veckan. Nu går vi nästa här. Vi tar alla vi kan.